Man får inte plåga andra, man ska alltid bjuda till. Men för övrigt får man göra vad man vill. Känner ni igen sången? Det är överkonstapel Bastians visa, eller kamomillalagen. Den enda lag som finns och behövs i Kamomilla stad. Folk och rövare i Kamomilla stad. Ja, det är en bok om berättelse som handlar om den avlägsna och fridfulla staden Kamomilla och dess invånare. Det finns inga bilar i Kamomilla, men det finns en spårvagn och det tar en minut att åka, var man än ska. Spårvagnsresan är gratis och alla passagerare bjuds på kakor under färden. Det enda som tycks skapa bekymmer i Kamomilla är de tre rövarna, Kasper, Jesper och Jonathan. De bor utanför staden med sitt tama lejon och problemet med dem är att de stjäl från folk. Fast för övrigt så är de faktiskt ganska snälla. Så småningom så hamnar rövarna i fängelse. Men där behandlas de väl av den vänlige poliskonstapeln Bastian och hans fru. I slutet av den här berättelsen så blir rövarna hjältar. De släcker ett brinnande hus och räddar på så sätt en gammal man. Som tack för sin insats så blir de släppta ur fängelset och så kan de påbörja sina nya laglydiga liv. Kasper blir brandsoldat. Jesper blir cirkusdirektör och Jonathan, han blir stadens bagare. Under september månad uppmärksammar kyrkan särskilt diakonin. Och den här söndagen går under rubriken Medmänniskan. Och den här berättelsen om folket och rövarna i Kamomilla stad tycker jag är en berättelse om vad som faktiskt kan hända när vi bemöter vår nästa som just en medmänniska. När vi bemöter henne med kärlek, med respekt för allas våra olikheter och med en tro på den andres styrka och förmåga. Man får inte plåga andra, man ska alltid bjuda till, men för övrigt kan man göra vad man vill. Och så löd Kamomillalagen. I dagens evangelietext så finns det en annan lag eller regel för medmänsklighet, nämligen den gyllene regeln. Allt vad ni vill att människorna ska göra för er, ska ni också göra för dem. Och i episteltexten, där uppmanar Paulus oss att löna ont med gott, bemöta alla lika och besegra det onda med det goda. Medmänsklighet. Så enkelt och samtidigt så svårt, det vet vi. Å ena sidan behöver det inte vara konstigare än att bemöta någon med ett leende eller att hålla upp dörren för dem som kommer bakom. Å andra sidan, behoven tar aldrig slut. Och hur kan jag veta och förstå vad den andra faktiskt behöver? Det är inte ens säkert att han eller hon vill bli bemött exakt på samma sätt som jag vill bli bemött. Medmänsklighet tar av våra krafter, av vår tid och ibland också av våra pengar. Det tar av oss själva och av det som vi kan tycka är vårt. Ja, det finns faktiskt tankar och teorier om att medmänsklighet är en konstruktion. Och egentligen något onaturligt för oss människor. Det sägs att världen faktiskt skulle bli bättre om alla istället tänkte främst på sig själv. Och så finns det ju teorier och tankar som säger precis tvärtom. Att människan på djupet är en social varelse som överlever. Ja, inte bara överlever utan faktiskt också blir lycklig av att samarbeta och hjälpa varandra. Och de allra flesta av oss, tror jag, vill och försöker leva efter idén som medmänsklighet som en positiv kraft. Och precis som överkonstapel Bastian så förstår och vet vi att för att göra en brandsoldat, en cirkusdirektör och en bagare av tre rövare
så krävs det kärlek, respekt och tro på den andras styrka och förmåga. Vi ber. Gud, du som vill leda oss närmare dig, närmare varandra och närmare oss själva. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi tackar och ber för människors vilja att välja medmänsklighet snarare än egoism och motmänsklighet. Tack Gud för din världsvida kyrka. Att vi får finnas till i en gemenskap som vill verka för tro, hopp och liv åt alla. Hjälp oss Gud att se varandra på djupet och förstå vad vi behöver ge och vad vi själva behöver ta emot. Och hjälp oss att löna ont med gott, att bemöta alla lika, att försöka bjuda till och att förstå att för övrigt så får vi göra och vara de vi vill. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och är oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och ger oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga Ande.